Ja. Vem kör han eller du? Så då är väldigt kvick. Men om den där passar det bra va? Ja. Eller tycker du? Nej, de har inte så många i den klubben. Hallå Magnus. Hallå Ulf. Du har fått ordning på däcken. Det var Ja, det här är ganska unga.